Välkommen till andakt på annandag påsk i Trollhättans kyrka. Vi ber. Tack för en ny dag, Gud. Tack för att du kommer till oss och visar dig sådan du är. Amen. Berättelsen ur Bibeln idag handlar om lärjungarna som är så rädda efter Jesu död att de till och med låser in sig. Ska också de tillfångatas, avrättas? Vem vet? Det finns mycket som kan göra oss rädda och oroliga. Vad eller vem hotar dig eller skrämmer dig? Vi lyssnar till Johannes evangeliet kapitel 20. Och kvällen samma dag, den första i veckan, satt lärjungarna bakom reglade dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sa till dem: "Frid åt er alla." Sedan visade han dem sina händer och sin sida. Lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sa till dem igen: "Frid åt er alla. Som Fadern har sänt mig, sänder jag er." Sedan andades han på dem och sa: "Ta emot helig ande. Om ni förlåter någon hans synder så är de förlåtna. Och om ni binder någon i hans synder så är han bunden." Vi ber. Kom med din frid in i våra liv, in i vår värld. Andas på oss och väck oss till liv. I kraften från din uppståndelse, med dig helt nära oss, kan vi leva i frihet och glädje. Amen. Vi ber Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tro inte att Jesus är död.